härliga, underbara Pamela Andersson, chefredaktör på Topphälsa. Och min fina kompis från Hudik. Ja, vi är Hudik-brudar. Ja, det är så härligt det att du går är här. I oss, Agneta. Ja, jag har suttit och sett dig spela handboll på, uppe på idrottshallen. Ja, vilken handbollstjej det här var, ska ni veta. Stor och stark. Kniper du någonting? Just nu, bara för att jag såg det här reportaget så blev det så automatiskt att jag bara satt där och knep. Ja, det blir... Annars så gör jag inte det faktiskt. Fast jag tror att det är bra. Jag tror att vi måste börja med det. Ja, jag tror det också. Du, det är bokmässan. Jag sticker ner imorgon. Ska du ner på bokmässan? Ja, jag åker ner på torsdag. Det är alltid spännande att se alla nya böcker som kommer. Fantastiskt. Ja, det fantastiskt finns en hel roligt. Del. Har du har ju spånat lite här på lite hälsoböcker. Ja, precis. Vad har du för tips? Nej, men alltså, jag har tittat lite grann på i första hand höstens böcker. Mm. Och då insåg jag att det inte kommer så många träningsböcker i höst. Mm. Utan trenden har gått mera mot mat. Så då fick jag liksom utvidga det här perspektivet och titta på lite mera årets böcker. Ja, ja. Så jag förstår inte liksom att man kanske har tyckt att det är nog med träningsböcker. Det kanske men, är så. Det följer väl olika trender antar jag. Ja, men det gör ju det. Och nu är det som sagt väldigt mycket matböcker. Ja. Väldigt mycket superfoods och detox och sockerdetox och allt sånt där. Men de böcker som jag har liksom tittat lite grann på... Det är som ju... du känner att du gillar? Ja, och nu är ju jag kanske inte direkt i målgruppen som nybliven mamma. Nej. Mina barn är lite större. Mm. Men den här boken, Lofsan, som också är med mycket i TV4... Ja, hon kommer hit nästa vecka till oss. Mm. Du ser bara en sån sak. Hon har ju gjort den här mammaträningsboken som jag tror är väldigt nyttig just för nyblivna mammor. Det är kanske det några... knipövningar i den? Ja, det har jag inte riktigt koll på. Men det är väldigt bra upplagt för hur man ska börja och återfå sin form. Ah. Så att man inte går för hårt. Mm. Och det som slog mig när jag gick igenom de här böckerna, det är liksom att det är väldigt stor skillnad på när män och kvinnor gör böcker. Jaha, ja. Alltså, titta här nu. Det här är Lofsans, lite härliga, mycket så här fina färger. Mm. Och så kommer då en av de få riktiga träningsböckerna som kommer i höst. Mm. Carl Dials, den här Fitness Revolution. Ja. Med lite mörka, murriga färger och hård... Så här, du ser mycket svart och så där. Och så tittar man hos Lofsan och då ser man lite så här, mycket rött och rosa. Ja. Och det tycker jag liksom är, jag vet inte, kännetecknande för de här böckerna. Det här är liksom för lite mer hardcore och det här är lite light. Men jag har ju tittat i den här Fitness Revolution. Där är det också rätt mycket tips om hur man ska stretcha och sådär. Och det tyckte jag var lite ovanligt för en träningsbok. Att de verkligen går igenom de bitarna också. Ja. Så det tyckte jag var positivt med just absolut. Den. Absolut. Och det har ju varit mycket. Vi på Toppen har ju lanserat det här tillsammans-tid. Mm. Tidigare har man pratat så väldigt mycket om egen tid. Men nu är det så att man ska göra mycket med familjen. Mm. Och då finns det ju ytterligare en bok där man liksom tränar med sin familj. Just det. För så sätta liksom lite barnen i fokus också. Ja. Och inte bara sticka iväg själv. Vi hade topploppet här i lördags till exempel. Och då körde vi så här tillsammans-tid. Alla barnen fick springa. Mm. Både män och kvinnor. Att man vill vara mera tillsammans. Ja, fantastiskt. Och man du så... sprang. Jag sprang! Ja. Och det var första gången på... 1,5 år. Ja. Jag har ju haft sådana smärtor efter mina cellgiftsbehandlingar. Mm. Så att jag har liksom inte kunnat sprungit utan jag har gått väldigt mycket och cyklat. Men springa, men det var en häftig känsla att känna att kroppen är på G igen. Mm. Verkligen. Hur kändes det efter det loppet? Du var... men jag känner mig så stark. Ja. Så jag kanske ska börja på den här ändå. Ja. Nej, men det som slår mig också det är när man tittar mycket på böckerna så är det mycket sån här high intensive training, högintensiv träning. Jag längtar efter en bok som faktiskt är lågintensiv träning. Jag tror att många skräms av böcker där man ska
direkt komma igång med intervaller och framförallt om man kommer upp lite grann i åren och har glömt bort att träna. Då alltså, ska man heller inte träna för hårt. Nej, och det finns inga sådana böcker idag. Utan allting ska liksom vara pang på. Och då är det ju väldigt lätt om man kommer i 40-årsåldern och går sönder. Exakt. Det är liksom... Jag tror jag ska skriva den själv. Ja, det tycker jag. Eller ska vi göra det tillsammans? Ja, vi gör det tillsammans, du och jag. Nej, men jag tänker mycket på det, för min tränare säger det, att i min ålder, jag ska inte träna för hårt, för kroppen måste också hinna återhämta sig. Och det är det som många gör helt fel. De går på alldeles för hårt. Och då tänkte jag på det när jag såg den här boken, Hälsohets. Och den här tycker jag är väldigt bra. För den här tar upp lite saker som man kanske ska tänka på. Den, alltså själva titeln kanske låter avskräckande. Framförallt eftersom jag är chefredaktör för en hälsotidning. Men det är inte riktigt så. Utan det handlar mycket om prestationsångest. En hel del om ätstörningar och vägen till ett friskt liv. För det är det handlar om. Träning. För de flesta är ju att må bra. Eliten, den är liksom bortplockad. Där kör man för resultat. Här är det ju mycket för att man ska må bra. Och här får man ganska bra, tycker jag, tankeväckande idéer och funderingar. Så den här boken kan jag rekommendera, framförallt om man känner att man är lite stressad och har svårt att få ihop saker och ting. Annars, som jag sa, så finns det väldigt mycket matböcker. Den här tycker både jag och min redaktion är väldigt bra. Ja, har du hunnit laga något? Inte jag, jag är så dålig på att laga mat. Ja, men min redaktionschef, hon har liksom... Den här, säger hon, chia på burk. Den tar hon med sig till och med på redaktionen. Och den måste vara väldigt god, för jag har aldrig hunnit med att smaka. Nej. Så att... Den här är liksom bra. Mycket, och det är väldigt mycket sån här hälsa med mat. Lugn mage till exempel, med gott bröd. Det är också så här hälsosamt. Jättebra. Så när det kommer till de här typerna av böckerna finns det hur många som helst. Jag ska säga det också, att alla Pamelas tips, de hittar ni på vardagspuls.se. Tack snälla för de här fantastiska tipsen. Jag har ett tips till dig också. Ja, personligt till dig. Personligt. Ja. Vi får ta det under middagen. Ja, men jag gör det bara så snabbt. Nu måste jag gå till Godhetens kraft. Den här. Den ska jag läsa. Den ska du läsa. Wow. Dalai Lama. Tack snälla. Bra.